Vad som du sa, allt går i ordattack. När det svänger runt och självförakt kräver andetag, syrgasluft eller friska drag. Jag är som en livslevande realtidsmakt som sköljer över för och aktar dig för vattnet det med strömmar i. Plötsligt vaknar du upp på sluten mottagning utan en hand att hålla i, en lenande strykning över ländryggen, ett öra som tar emot din trattformade klagosång. Da-da-da. Kanske till